Nu ska vi visa hur man delar ut fritidsmaterial. Vi börjar i vår portfolio. Här inne finns dina mappar, dina osorterade länkar och dina projekt. Idag vill vi dela ut ifrån en mapp. Välj det material du vill dela ut. Klicka på dela-knappen. Du kan nu välja om du vill dela med en person eller med en hel grupp. Välj genom att klicka på knappen Bredvid person eller grupp. I sökfältet skriver du in till exempel en siffra eller en bokstav så kommer alternativ fram. Klicka på önskat alternativ. Den gröna bocken bekräftar att du har skickat materialet till önskad mottagare. Vill du istället dela med en hel grupp, klicka på grupp, skriv i sökfältet och välj grupp. Dela-knappen ser likadan ut oavsett om du delar från dina mappar, blandade länkar eller projekt. Delad kunskap är dubbel kunskap